Vi börjar reda ut det här bråket direkt. Vi ska kolla på hur det såg ut när du gästade då sexpanelen i Breaking News för ungefär ett år sedan. Titta. Märker du att så här, att komplex som man har som kvinna? Ja, alltså, jag tror det är väl inget riktigt att skämta om. Det är ju många ungdomar idag som... 69 är ute. Men det är ingen som njuter av den. Nej, ingen njuter av den. Håller du med om den här synen på 69? Ja, alltså... Helt ärligt, det var inte det här jag skulle komma och snacka om ikväll. Nej, det var... Jag vill säga direkt, Bengt. Jag och Fredrik hade ingen aning om det här i vår redaktion vi ska skylla på. Ja, men de sa, Bengt Parne, vilken är sex? Hon är supertaggad på att prata om... Alltså, men, det visste ju inte du. Men vi säger, från the bottom of my heart så ber vi om ursäkt för detta. Men innan vi ens kommer dit kan vi väl bara höra hur du och din syster hanterar det här i er podcast då. Ja, kort, det är det. Ja, kort efteråt. Ja. Jag var med i ett tv-program. Det heter Filip och Fredrik, Breaking News. Oh lord. Yeah, I know. De frågade mig om jag ville vara med i en relationspanel. Typ det vi pratar om i podden. Relationships and sex och sånt. Men de har frågat mig innan, jag har alltid sagt nej för att jag... Och mamma och pappa har alltid sagt så här, nej men gå inte, var inte med. And then, de bara, marineringssex. Do you know what it is? Och de bara, varför tror ni att det här är populärt? Och så här, Peg, vad tycker du om 69an? So I said, vet du, jag kom faktiskt inte hit för att prata om det här. Filip och Fredrik... Kanske är inte de så mår glada. Ju så jävla dåligt. Nej, men alltså Penny, de är så dumma i huvudet. They're like children that just are in grown men's bodies. Alltså de, alltså, så här, de mår så jävla dåligt och är så osäkra. Vänta, man känner det på dem. Är de gifta? I don't know. One more thing. Avsnittet efter jag hade varit med. Mm. They have the fucking balls to make fun of mom. Och mamma liksom. Fredrik, suck my dick. Literally suck my pussy for suck real. Suck my fucking clit. Okej, ja, stark. Starkt eller någonting. Det där var ju grovt. Ja. Nej, man... alltså jag är stand by it. Du är arg på den grejen fortfarande, men du är inte så arg på oss just nu. Så här, när jag fick, jag var ganska förvånad att ni frågade om jag ville komma hit. Mm. Nu eller då? Ja, nu. Mm. Jag förstod inte riktigt vad har vi att snacka om? Men vi har, efter pausen har vi en sexpanel som du ska sitta med. Nej, det har vi faktiskt inte. Nej, men jag blev lite lurad. Jag fick höra att jag skulle snacka om kroppskomplex och självsäkerhet och allt sånt där. Och så kommer jag hit så får jag... Du har rätt. Vårt enda försvar är det går fort i hockey, säger man på svenska. Ja, och vi har en redaktion som för oss bakom ljuset. Huvuden rullade på gång. Ja. Har du fått en ny bild av oss? Jag tyckte jag kom hit för att ge er en till chans, så att jag tycker ändå att ni kämpar på. Ja, men det känns som att ni är bra människor. Oj, I believe you guys. Ja, alltså jag tror ni kan dra lite bättre skämt och så.